Då ska vi bestämma det här utan hjälpmedel. Jag skriver om det här som 49 upphöjt till en halv gånger tre. Och det här kan jag skriva som parentes. 49 upphöjt till en halv upphöjt till 3 med hjälp av potenslagarna. 49 upphöjt till en halv det är detsamma som kvadratroten ur 49 som är 7. Så att vi får då 7 upphöjt till 3. Och 7 upphöjt till 3 är 7 gånger 7 gånger 7. 7 gånger 7 är 49. Och 49 gånger 7, då sen, vad är det för någonting? Om vi tänker oss 49, om vi höjer det ett steg så får vi 50. 50 gånger 7, det är detsamma som 350. Men nu har vi tagit ett för mycket när vi har tagit 50 istället för 49, sju gånger. Så istället för 350 så blir det 343. Så svaret blir 343 här.